Ja, här kommer Martins och Kays lilla gitarrskola. Ingen av oss kan spela gitarr. Så att, men alltså vi vill ändå spela, så vad gör man om man vill spela Quentin? Vad är det vi ska spela? Vi ska spela Pulp Fictions intro team, ja, Tarantinos låt, fast det är inte hans mord. Och vi är inte så snabba i fingrarna, så att vi tänkte ta lite hjälp av teknikens under här. Och har helt enkelt klistrat på en bit papper på en elvisp. Och sen så får vi köra fingervalsen ja. Här på gitarren. Vi låter det gå. Vi låter det gå. Vi ser hur det blir.